Då sätter jag igång med det. Jag börjar med att dividera med den här faktorn 0,1. Så jag dividerar med 0,1 där. 10 delat med 0,1, det blir ju en kvot som är större än 10 och den blir 10 gånger större. Så här har jag då 100 är lika med, och 0,1 genom 0,1, de tar ut varandra. Så där får jag 4 adderat med 16 stycken A. Så sedan vill jag ta bort de här 4 A:na, så jag subtraherar, eller förlåt, jag vill ta bort den här 4:an, så jag subtraherar med 4 på båda sidor. Så kvar här då får jag 96 är lika med 16 stycken A. Så då dividerar jag med 16 och dividerar med 16. 96 genom 16 borde jag ha i huvudet, men jag har faktiskt inte det. 96 genom 16, det blir 6 gånger. Så jag får här då att 6, oj, nu ska jag flytta till mitt räkneblad. Jag får då att 6, byta färg också, sådär. Jag får då att 6 är lika med A. Kan jag kontrollera om det här stämmer. Så vi har kontroll då. A är lika med 6. Så tittar vi på vänsterledet. Det är 10. Högerledet då 0,1. Nu är den här svarta texten, va? 4 adderat med 16 multiplicerat med A. Och A då, det var ju det som jag skulle ersätta med en 16. Sådär. Och här så får vi då 0,1 parentes. Och så sen kan vi ta och räkna det där. 4 adderat med 16 multiplicerat med 6. Det där borde bli 100 då. 0,1 multiplicerat med 100. 0,1 multiplicerat med 100, det är 10. Så vänsterledet är lika med högerledet, alltså A lika med 6. Det är OK, det är en lösning till den här ekvationen.